Robin, berätta om dina känslor så direkt efter slutsignal. Otroligt skönt med en trepoängare. Jädrigt viktigt. Tycker vi gör en helt okej match. Vi dödade med Henocks 2-0 mål där, så det var jädrigt skönt i slutet och viktigt. Så men vi jobbar på. Olika matchbilder får man ändå säga, första och andra halvlek. Jo, lite grann. Vi kommer med lite lägre i andra, har jag känslan utav. Inte lika noggranna i våra spel, men vi löste många situationer bra ändå. Hur är det att spela i blåsten och regnet? Nej, det får gå. Vi bor ju i Sverige. Men jag tänker Fredrik backlinjen, långbollar, höjdbollar och sånt där. Nej, men det är lite lurigt. Bollen kan ändra riktningar och så där, eller riktning och sådär, men ja, det är vi beredda på. Vi tänker upp bakom varandra, så det kommer bli viktigt framöver också. Vad diskuterade ni ute på planen när det var så att Göteborg låg på lite här och det var lite stressigt? Nej, men hålla oss kompakta och inte ge dem allt för mycket. Sen kommer de med en del inlägg, men vi vet att vi är starka in i vår egen box. Och, jag tycker vi håller ihop det rätt så bra. Hur är det att spela så här på bortaplan och ändå höra sina egna fans mer än hemmalaget? Nej, det är fantastiskt. Alltså, våra fans betyder ju sjukt mycket. Har gjort hela året och kommer göra de sista omgångarna här också, så de betyder allt för oss. De sjunger mycket om drömmar och guld. Drömmer ni också? Ja, absolut. Vi har ett tabelläge där vi ligger bra till, men det är en match i taget, så vi jobbar ut efter det. Så ingenting är klart förrän det är klart.